Välkomna till dokumentären Streamers, programmet där vi lär oss allt om streaming utav 7 stycken olika svenska streamers. Och det sista avsnittet av Streamers handlar om vad som kommer ske i framtiden för våra kära streamers. Vad tror jag att framtiden har att erbjuda min stream? Vad tror jag framtiden har att erbjuda för min stream? Vad tror jag framtiden har att erbjuda för min stream? För min stream? Alltså jag har ju lite så här planer som jag inte vet hur mycket jag får yttra mig om. Så att planer finns. Och de är feta. Nej, jag skojar. Nej, men jag tycker de är feta. Sen är det väl ganska relativt. Men jag vet inte hur mycket jag kan avslöja så. Planer finns. Kan man säga så? Jag tror att framtiden kommer erbjuda väldigt mycket resor. För att det är det jag gör väldigt mycket på min YouTube-kanal. Att åka runt till många fler gaming-event över hela världen och vlogga det tillsammans med min pojkvän. Och med tanke på hur portabelt gaming-datorer är just nu och liksom hur internet expanderar över hela världen och sådär, så blir det bara lättare och lättare att faktiskt kunna resa och streama on the go. Så att, det ser jag som en stor del av min framtid. Ja, det kommer ju alltid nya spel och grejer. Eftersom jag gör speedrunning så kommer det alltid nya spel man kan speedrunna. Nier kommer ut nu den 10:e här i Europa tror jag det är. Som jag ska försöka. Sen är alltid att jag försöker alltid bli bättre på det jag gör som jag sa. Alltid kunna reacha ut till mer folk. Och bara bli bättre. Bara växa som person. Det är det jag satsar på i framtiden. Framtiden? Åh, det är så svårt. Men framtiden är, jag ser mig själv jobba med YouTube. Jag skulle jättegärna vilja ha ett så här gaminghus typ med andra YouTubers eller kompisar helst. Och bara ha det allmänt roligt, göra videos, man kan pranka varandra, man kan gaming-videos tillsammans. Askul liksom, det ser jag min framtid som streamer, det är liksom drömmen. Men det kommer fortfarande inte bli så. För jag har ju flickvän och sånt där och hon kan inte bo där och såna saker. Så jag måste liksom prioritera andra saker också. Men framtiden ser jag fram emot att kunna ha partnerskap med stora företag. Som jag har nu dock. Men kommer på. Så, nej men kunna leva på det. Full tid alltså. Kunna ha lite så här pengar över och spara undan och sådana saker skulle jag vilja att det skulle vara. Och jag satsar på att få 100 000 följare nu på YouTube. Men det är en liten bit kvar. Svårt att säga. Framtid. Alltså jag kommer nog köra på min grej ett tag framöver. Jag sa ju upp mig från Stadium för att jag tyckte att det gick tillräckligt bra och det här var någonting som jag ville göra ett tag. Jag vet inte vad jag vill jobba med i framtiden. Jag har ingen aning. Drömmen vore att få stanna kvar inom i alla fall e-sporten. Ja, alltså framtiden för min stream ser mörk ut. Nej, men jag har ju börjat trappa ner lite med streamen och satsa på en riktig karriär istället inom det jag faktiskt vill utbilda mig till eller jobba med, som är marknadsföring. Så streamen har bara varit som en landningsbana under tiden som jag har klurat ut vad vill jag göra när jag blir stor. Och nu har jag börjat komma på det. Så just nu streamar jag ju mest. Det kanske blir 2-3 gånger per månad och då är det för att jag helt enkelt vill snacka med mina stammisar, alltså mina fans som brukar komma in och som säger att de saknar mig, så då går jag live för deras skull. Så det är mycket för att jag alltid har streamat, så då kan man inte bara släppa taget helt. Så just nu tror jag inte på att det kommer öka något med 1000 följare, utan jag tror det kommer stanna av här nu. Jag har haft min peak med min stream. Har jag några framtida mål med min streaming? Har jag några framtida mål med min streaming? Har jag några framtidsmål med min streaming eller YouTube-kanal? Jag har lite så här smygmål. Det är inte så här mål som jag går ut med att jag har. Så. Men vad jag känner är viktigt. Jag tycker det är viktigt att försöka neutralisera tjejerna inom e-sporten. Och inte på något sånt här... Jag är superfeminist och jag vill... Hur förklarar jag det här på bästa sätt? Det här är så svårt att ta upp för att när man tar upp sånt här så tycker folk att man är känslig eller extremfeminist. Och det har ingenting med saken att göra, utan jag känner bara att jag vill försöka neutralisera hela grejen. Det är ingen big deal. Så. Och det är ju väldigt många
på Twitch väldigt många tjejer på väldigt olika sätt. Och jag försöker bara göra det genom att vara så vanlig jag bara kan. Det är ingen big deal. Så det är ett lite så här smygmål och det är ingenting som jag kämpar aktivt för. Om det, if it makes sense, jag vet inte. Utan det kommer liksom automatiskt genom att jag bara syns relaterat till e-sport. Men det är som sagt så himla, det är så himla känsligt att prata om och jag tycker det är jobbigt att prata om bara för att jag vill inte att det ska bli den här grejen att folk istället inte då lyssnar. Ja, det är just det, att kunna växa, att kunna nå ut till så mycket folk som möjligt, kunna inspirera folk. Och jag får ju meddelanden, folk som liksom ligger på sjukhus, som har ju liksom gjort illa sig, kanske har så här hjärtproblem eller någonting, så ligger de där i hur länge som helst. Och så sitter de och kollar på en stream och så skickar de ett sånt meddelande som säger hur glada de blir att man är där och streamar för dem. Och det är så sjukt inspirerande. Mina framtida mål är nog att någon gång i framtiden kanske ha en egen talkshow. Det var kul. Det är ett stort mål. Och sen även att min YouTube-kanal som jag och min pojkvän ska växa och att vi kommer kunna resa över hela världen. Se världen och ta med tittarna. Hur länge kan jag se mig själv hålla på med streaming? Hur länge kan jag se mig själv hålla på med streaming? Hur länge kan jag se mig hålla på med streaming och YouTube? Ja, det är en bra fråga. Jag vet inte om jag har en aning faktiskt. Men det jag skulle säga är att jag hoppas att jag kommer kunna ha en positiv inverkan i världen på en större skala än vad jag har nu. Så om det kommer möjligheter i framtiden där jag kan arbeta kanske till och med fler välgörenheter. Eller att jag inte ens är att jag inte ens arbetar för välgörenheten men på en tredje part där jag har power till att hjälpa alla välgörenheter. Det hade varit väldigt häftigt att kunna ta det till next level liksom. Men ja, just med streamandet och så, jag tror jag har en väldigt lojal grupp av tittare som är intresserade av det jag gör och som gärna följer mina framgångar, så jag tror att det kommer alltid finnas där. Men man kan ju inte heller ta dem för givet. Så ja, jag vet inte. Jag hoppas att det som kommer i framtiden kommer vara större, bättre och ha en positiv inverkan helt enkelt. Jag hoppas att jag kommer kunna göra hela mitt liv. Jag hoppas också att det kommer bli mer saker, så jag kan tänka mig att starta företag, för jag älskar alltså entreprenörskap överhuvudtaget. Så som blandar in mina, jag vill alltid vlogga, jag vill kunna resa mer, jag kommer vilja streama på kvällarna när jag kommer hem, men så hoppas jag självklart att kunna få nya projekt, nya dörrar ska öppnas, vem vet, kanske starta ett eget nätverk någon gång i framtiden eller något annat företag. Det är det, alltså man måste hitta nya sätt att utvecklas på. Jag ser mig själv hålla på så länge jag orkar och så länge det är kul, för att det är ingen mening att hålla på med någonting och det är inte kul, för då kommer det bara ge upp och då kommer det bara skittråkigt att hålla på. Men jag kommer hålla på så länge jag är aktivt och så länge det är kul helt enkelt. För det känns onödigt att hålla på med någonting som inte är kul, för du ska ha kul när du gör det, annars känns det bara, sitter framför skärmen och bara fejka liksom allting du gör, det känns som meningslöst att göra det. Ja, du ska vara dig själv liksom, bara köra på. Så länge jag kan. Absolut. Jag kan inte se någonting annat just nu. Jag vet inte, jag kan se mig själv. Alltså, jag har ju gamat i hela mitt liv, så varför skulle jag bara sluta och gama liksom? Det känns jättekonstigt. Nej, jag skulle säga minst 2-3 år till i alla fall. Jag kommer att försöka hålla mig kvar på Twitch så länge jag kan leva på det så. Och inte behöver ett jobb vid sidan om så funkar det. Alltså, kanske inte om 20 år, men jag kan lätt se mig hålla på med om 5 år. Det beror lite på hur... Jag är lite så här, jag vänder kappan lite efter vinden. Det beror på vad jag får för mig. Och... Alltså... Jag hoppas att jag håller på med det här, i alla fall om 5 år. Men man vet aldrig hur saker och ting utvecklar sig, hur Twitch blir och om det följer det jag vill göra eller om jag kanske får någon, liksom... Nu åker jag till Indien, det vet inte jag. Och det är någonting jag mycket väl skulle kunna göra.
Så att hur det ser ut i... Vad var frågan? Hur länge kan du se dig själv hålla på med streaming? Ja, precis. Jag kan se mig hålla på med det i 10 år. Jag kan se mig hålla på med det i 2 år till. Det beror helt på hur omständigheterna formar sig. Hur länge kan man ens hålla på med streaming? Hur länge kan man ens hålla på med streaming? Jag vet inte hur länge den som har streamat längst... Hur länge... Om det är en stor person eller liksom om det är någon kanal som har dött av. Jag tror att många kanaler lägger ner för att... Jag tror att de tappar intresse. Folk växer upp. Folk skaffar barn. Det är väl att man måste prioritera annat. Och då läggs väl streamingen på hyllan framförallt. Gamingen tror jag aldrig att någon gamer skulle sluta med bara sådär. Men jag tror att streaming tar mycket tid. Det tar jättemycket tid. Streama kan man göra så hur länge man vill. Men jag tror det handlar om att förnya sig själv och liksom inte tråka ut sina tittare med att göra samma sak om och om igen. Man måste helt enkelt hitta liksom, nya spännande vägar att gå. Vare sig det är testa ett nytt spel till en helt ny aktivitet. Liksom. Men det finns ingen åldersgräns på streaming. Det är en sak som är säkert. Jag tror man kan streama vare sig man är liksom 60 eller 18. Liksom. Det är öppet för alla. Alltså, det är jättesvårt att säga. Det finns ju kanaler. Min kanal är ju ingenting om man jämför med andra som är riktigt stora. Alltså, om vi ser till internationella streamers och även våra få jättestora svenska streamers. Så det beror ju på alltså hur du lyckas. Jag tror att om du inte blir stor väldigt fort så tror jag det är svårt att slå igenom längre fram också. Utan jag tror att antingen så blir man någonting inom sina 2 första år eller så är det that's it liksom. Det är så länge du har passion för det. Det spelar ingen roll hur gammal det är. Det finns folk som är liksom 60 år som sitter och streamar. Det spelar ingen roll. Har de en passion för det, det är klart de kan streama. Alla i alla åldrar skulle kunna göra det. Hypotetiskt sett, om plattformen jag streamar på idag av någon anledning skulle försvinna imorgon, vad skulle jag göra då? Då får man ju panik. Man tänker bara nej, nu är min kanal borta. Allting jag gjort är borta. Jag skulle fått panik som fan. Jag vet inte vad jag skulle göra då. Men sen efter jag gjort min panikgrej så skulle jag tänka efter. Vad finns det fler för hemsidor man kan köpa på? Finns det Hitbox? Finns det, jag vet inte, den Vemo eller de heter? Så det är typ som YouTube tror jag. Jag kommer typ försöka satsa där kanske om man vill fortsätta liksom. Annars kommer man bara ge upp, men det tycker man ska göra om man vill nå det man vill. Sina drömmar och såna här saker. Men annars så ska jag nog ta Hitbox eller något liknande. Facebook? Nej, ingen aning. Men det tror jag. Ska du gå till en annan sida bara tror jag och försökt om, antar jag. Jag vet inte. Nej. Jag vet inte vad jag skulle göra. Det finns ju andra streamingtjänster. Ingenting som man vill gå över till, men antagligen någonting som man hade gjort i typ panik och dåläget. Annars YouTube är någonting som jag har velat hålla på med länge, men som jag inte har tiden för att lära mig och redigera och sånt än, för det är någonting jag vill göra själv också. Så. Jag skulle gå till Hitbox. Det är en annan streaming service som är inte lika stor som Twitch då. Men de verkar göra ett ganska bra jobb på det de gör då. Så jag skulle nog gå dit faktiskt. Om Twitch bara skulle försvinna bara sådär. Ja, då går jag och söker jobb. Då går jag till chefen på webballen och säger att jag vill ha fler timmar. Punkt slut. Inte så mycket mer att göra. Alltså jag skulle nog inte bry mig så mycket. Alltså jo, det är klart jag hade blivit ledsen. För det är ändå något man har byggt upp under många års tid. Som jag inte skulle kunna bygga upp igen. För det är också en sak som jag ofta sagt. Att hade jag börjat streama idag så tror jag inte jag hade nått den framgången som jag nådde. Tack vare att jag slog igenom när det var en bubbla fortfarande. Och det inte fanns någon konkurrens. Men nu finns det massa konkurrens. Och då är det skitsvårt att slå igenom. Men ja, det är väl mest att... Streamen så som den är idag är bara ett kvitto på något jag lyckats med och en prestation jag har gjort för några år sedan men som inte är aktuell just nu så sett. Men så jag skulle inte förstöra hela mitt liv om den försvann.
Hur kommer streaming och YouTube se ut i framtiden? Nej, men det kommer väl bara växa, tror jag. Men det där har jag inte funderat så mycket på. Nu när jag funderar så blir det bara tomt. Men rent spontant känner jag att det kommer väl bara gå uppåt. Nej, streaming det utvecklas ju hela tiden. Så det är väldigt svårt att svara på. Jag vet inte hur det kommer se ut ett år från nu eller två år från nu. Det kanske är helt dött, vem vet. Jag hoppas ju inte det såklart, men... Ja, jag hoppas bara att folk som... Det som händer nu är att det är så många som gör det. Så folk som verkligen har dröm, de har svårt att komma in i det. Så folk som börjar tidigt, de blir ju liksom stora och växer. Men folk som vill komma in nu, det är ganska svårt. Så det skulle vara kul att se om det finns något sätt för de som verkligen vill satsa på det här. Att de, för de kunna synas lite. Finns det något annat jobb jag kan tänka mig förutom streaming? Vad skulle jag jobba med om inte jag streamade eller höll på med YouTube? Jag skulle kunna tänka mig att vara designer för ett eget klädmärke. Eller ha en egen talkshow på TV eller ja, Netflix eller vad det nu skulle vara. Men talkshow, skådespelare eller jobba med mode, de tre stora kategorierna. Ja, det jag gjorde när jag studerade var faktiskt spelutveckling. Så jag höll på med spelprogrammering och så. Och det skulle jag kunna tänka... Även programmering kan vara väldigt frustrerande, så... Sen hade jag faktiskt... Jag hade streaming som en dröm. Och jag hade faktiskt... Jag ville bli rockstjärna. Därför har jag gitarren där. Så... Även om det är väldigt svårt i nu för tiden när det är så mycket teknisk musik och teknologisk musik och så... Det hade varit sjukt coolt faktiskt. Åh nej, det är svårt för jag vet inte själv. men jag är intresserad. När jag var liten så ville jag bli kock faktiskt. Jag tycker om att laga mat. Kanske inte hela tiden, men det är kul att laga mat ibland. Så antingen kock eller någonting inom datorer eller något sådär. IT, eller det man är intresserad av. Det skulle vara jättekul att kunna lära sig göra spel, men jag är ju... Ja, rita kan man fan, det kan inte jag göra liksom. Men det gör man inte bara, men jag tänker, någonting sånt där ska vi nog vilja testa att göra. Någonting inom dator, kock eller något sånt där. Om jag fick ge ett råd till någon som vill börja med streaming, vad skulle det vara? Underskatta aldrig dig själv. Work hard för dina mål, för jobb och opportunities kommer inte knackandes på dörren. De kommer när man har satt sig in i situationer utan att förvänta sig någonting tillbaka. Och ja, gör det du tycker om och var en god medmänniska. Ha kul. Och oavsett om det bara är fyra pers där inne ska man göra det för de fyra personerna. Och om de tycker att det här är fett nice, den här personen gör det verkligen för att det här är kul. Då kommer alla andra, då kommer donationerna och då kommer tittarna och följarna. Så att... Så länge allting är genuint så går det mycket fortare. Mitt råd till någon som skulle vilja börja med streaming eller YouTube är att gör det, men gör det inte för pengarnas skull. Utan ha som grund att det är en passion, att det är någonting som du verkligen älskar att göra. Och var unik, var dig själv. Försök hitta någonting som inte redan finns. För att om det är någonting som redan finns så finns det liksom inte, då är det väldigt svårt att komma igång. Så att om du hittar något som är unikt, som är dig, så är det väldigt mycket lättare. Det absolut viktigaste är consistency. Du är där samma tidpunkt varje dag. För då lär sig folk det och då anpassar de sina scheman efter det. Om du verkligen gillar det du gör. Och det är det som är, det är ett av det viktigaste när du börjar. Man måste kunna... släppa allt annat. Jag hade liksom kompisar som åkte på party trips och så, men de var jag tvungen att skippa för jag streamade istället. Så consistency is key skulle jag säga. Absolut. Gör det inte. Nej, men det är klart. Ja, vad ska man säga? Man måste, det allra viktigaste i och med att jag har fått, och säkert alla som streamar har någon gång blivit eller fått hat i sin chatt eller privat, att man får ett PM på Facebook eller Twitch. Att
man måste vara ganska stark psykiskt. Man måste kunna ta skit, enorma mängder av skit, utan att låta det knäcka en. Och det spelar ingen roll, jag är ganska hårdhudad och klarar väldigt mycket. Men när man hör samma saker om och om igen i flera års tid, så börjar man till slut tro på det själv. Det blir verkligen så att man sätter sig och, men varför säger 2000 personer att jag är det här? Då är det nog så. Så att man måste ha psyket till att kunna tackla det, för att det tär som fan på en. Nu kommer det svaret som alla svarar på. Det här är svaret på alla typ. Men var det själv ska man vara. Du ska aldrig låtsas vara någon annan, för då till slut kommer du bara tröttna, då kommer du inte vilja hålla på. Du ska aldrig låtsas vara någon själv. Du kommer gå åt helvete sen. Du ska vara dig själv, bjuda på dig själv och visa att du vill liksom göra det här. Och sen gör du mycket collabs med andra, då kommer du liksom synas mer med andra. Du kan, för att växa, så kan du göra giveaways. Men det är, jag tycker giveaways är inte ett bra sätt att växa på. Du ska inte göra giveaways varje stream, för då kommer folk bara, åh, jag är här för giveawayen, tjena, så bara hej då typ. Du ska försöka växa på grund av dig, utan bara dig själv, det du gör.